Ja, sen har vi fått en fråga som jag tycker är förskräckligt intressant. Alltså. Ja. Och den har också kommit från flera. Man undrar över detta. Hur kommer det sig att vi, alla tidningar, vi också, publicerar namn och bild på exempelvis Mats Alm och Ragnar Nilsson, men inte på den åtalade mannen i Landskrona? Mm. Och jag är ganska säker på varför, nämligen att hade Mats Alm och Ragnar Nilsson hetat exempelvis Ali Ben Hassan, så hade vi inte publicerat. Men där har du helt fel. Det tror jag inte ett ögonblick på. Ja, men det, där kan jag säga att du har helt fel, för alltså, det är jag som bestämmer där. Ja, just det. Just och det. Anledningen till att vi inte publicerar bild på mannen i Landskrona är att det inte är avgjort om han är skyldig eller inte. Mats Alm valde att gå ut själv, han tog beslutet åt oss, och Ragnar Nilsson har erkänt. Ja, Hagamannen var... Där måste jag säga att där har du helt fel. Nej, jag tror inte att jag har helt fel. Det kan du inte säga, eftersom det är jag som bestämmer och gör dessa avgöranden. Ja, men du kan väl inte ändå svara för Aftonbladet och alla andra experter? Nej, det kan inte jag, men för oss kan jag. Men okej då. Men detta tycker jag är lite konstigt, och det borde man ta en diskussion om. Jag kan förstå att man inte i onödan vill bidra till rasistiska strömningar och sånt. Mm. Men det blir ju lite lattjo när vi i ett senare inslag, för det har väl du då också bestämt, berättar vi om en kvinna som har burit ut 20 liter diesel under kjolen. Ja. Hur kan hon tänkas vara klädd? Och det framstår ju nästan som en intelligensfråga. Identifierar vi inte heller. Nej, just det. Men det där, vad är det för kvinnor som går omkring i sådana kjolar så att man med lätthet kan dölja dunkar innehållande 20 liter diesel där? Det tycker jag faktiskt är ganska unket. Men vänta nu. Hon var inte den enda som var maskad i inslaget. Alla var maskade. Ja, okej. Alla var maskade i inslaget. Men den här speakertexten var ju inte maskad, för den hörde jag med mina egna ögon. Ja. Ja, och detta ger på mig intryck av en ganska så uttalad dubbelhet. Så du menar vi skulle sagt... En slags dubbelmoral. Då kunde man väl ha gett faderulingen i det senare också. Nu pratar jag för oss. Jag hävdar, vi har ingen dubbelmoral. För vi tar helt andra hänsyn i våra namnpubliceringsbeslut. Okej. Jag är inte enig med det, så jag förstår. Okej, men det är inte du som tar beslut. Nej, det är riktigt. Och det är jag glad för det skulle de se ut på ett annat sätt nämligen. Mm. Bland annat så skulle de präglas av ett betydligt högre mått av konsistens. Det var en mycket intressant diskussion vi hade där. Men tiden rann iväg. Okay. Jag tackar dig där. Vi får återuppta den här diskussionen nästa vecka. Efterlyst är slut. Vi ses nästa vecka. Hej då.